Nu ska det bli kinesisk kyckling med curry. Jag är ensam. Och pappa på. Yeah. En äkta kines. Eller hur? Ja, och då kommer vi att börja med kycklingen. Kycklinglår. Nej, det är kycklingbröst. Det är okej. Okay. Och det grejen med kycklingbröst, det är ju också att du kan använda kycklinglår givetvis. Som, ja. Om man vill. Men det finns ju en möringsprocess som man kan göra. Ja. Och det kan man ha, använda bikarbonat. Precis, och det är en klassisk grej som man använder sig av i just Kinakrogen. När man lagar och mörar kött framförallt. Det kan vara allt från fransyska eller högrev eller kycklingbröst eller liknande. Mm. Och bikarbonatet i sig, om vi går in på djupet här nu, det bryter ju ner protein. Det är en enzym som typ bryter ner och gör så att köttet upplevs mörare. Men ett tips här då, om du vill göra detta, är att gå med liksom en matsked bikarbonat i köttet och gör. Sen tvättar du av det efter en halvtimme eller två. Sen är du redo för att liksom steka och woka. Men, yeah. Kycklingbröst i alla fall, pappsen. Kycklingbröst. Vad gör man med det? Och strimlar vi dem i små bitar. Ja. Skiva dem. Ja, succé. Right, då börjar jag. Ja, det gör du. Aldrig. Ja. Och till kycklingkungen här nu då, som är ju kinesisk. Den har jag fått så många gånger på Kina-restauranger. Så det är knappt sant. Och den är otroligt god, för den är mustig och smakrik. Den har vissa hemligheter som är väldigt goda. Men vi ska egentligen bara ta och skiva ner lite grönsaker. Här har jag lite vitlök och här har jag lite ingefära. Och de tar vi bara och skivar ner också. Jag skivar de här kycklinglåren. Bänk i bröst. Du har svårt för det idag, känner du? Ja, ja. Ja, det är lite så blandat. Är det lite blandat? Ja, det är kycklingbröst nu. Nu är det kycklingbröst, ja. Du har alltid varit kycklingbröst, pappa. Ja. Så där. Och sen lite ingefära också såklart. Även en härlig liten gul lök ska få åka med. Då skivar jag bara upp den i ganska så stora chunks liksom, eller bitar. Nu, det är väldigt få saker, pappsen, som är lika omfamnande och härligt som just en härlig curry. Som vilken? Som en härlig curry. Du fokuserar på att skiva. Ja, jag vill fan mina fingrar där. Jag fattar. Fokuserad. Klassiskt. Men det är få saker som är lika mysigt och omfamnar som en härlig så mustig curry. Jag tycker det är så himla fint när man har gott. Speciellt när man lagar det hemma. Mm, speciellt när man lagar det hemma, ja. Så. Mm? Jag är färdig med kycklingen. Ja. Nu kollar. Ska vi snäggla över för mig? Jag trodde att jag var klar med mina grejer. Ja. Då kan jag börja krydda. Eller marinera det. Mm. Tar vi lite olja. Tar vi lite salt. Och vi använder ju ofta vitpeppar. Just precis. Matlagning. Ja, yeah. För det finns ju vissa kryddor som är klassiskt asiatisk mat, eller hur? Klassiska kryddor inom kinesisk matlagning. Vad skulle du säga till tittarna att det är? Det är ju vitlök och ingefära. Bland annat, ja. Och sen har vi sås och kryddor. Vad är det för någonting? Såser är ju soja, hoisinsås. Ostronsås. Ostronsås. Ja. Black beansås finns ju också. Ja. Det kan man ha. Man lyxar till det. Nej, vänta. Du, ska vi köra lite Five Spice i det också kanske? Det kan vi också göra. Eller Five Spice är en asiatisk kryddblandning som består av fem olika kryddor. Kan variera otroligt mycket också. Det brukar oftast vara fänkål, stjärnanis, nejlikor, sichuanpeppar eller kanel ibland också. Gott och otroligt gott, eller hur? Mycket gott. Ja, det är fint. Och lite extra nu. Ja, det blir en härlig liksom mustighet till en jo, sån här vacker. Perfekt, ja. Och morot köper jag ner här nu också. Och här är grejen också. Du kan givetvis använda precis vilka grönsaker du själv vill. Jag har lite broccoli hemma som jag blir bra med. Lite paprika lika så. Sen kommer vi köra lite salladslök också. Så grönsaker vi använder oss av idag är bara vitlök, ingefära, lök, morot, paprika och salladslök och lite broccoli. Och sen även bambuskott. Mm, det är gott ju. Ja. Det är gott. Då var det dags att steka upp kycklingbröst. Ha lite olja i. Ner med kycklingen. Känner du dig som hemma när du står vid wokerbotten? Wok och pinna. Då är man hemma. Thank you.
Sådär, kycklingen klar. Ja. Eller, ja, i princip klar. Den är lite rå fortfarande i mitten. Mm, men det ska tillagas mer. Exakt, för nu är det dags för själva kogen som är väldigt smörig. Så vi kommer börja faktiskt med att gå i med de här härliga grönsakerna. Ja. Lite lök och morot. Och även... Fräsar vi lite? Ja, vitlök och inget päron. Jag kan ta den. Sådär. Alltså, du jobbar ju faktiskt på Kina-krog innan, back in days. Jag har serverat, ja. Hur många år sedan? Det var ju när du föddes ungefär. Ja. För dryga 25, 26, 27, 28. Ja, 89, 90. Sådär, ja. Massa. Hur var det då? Det var kul. Det var ju annorlunda. Alltså just nu fanns det ju de favoriträtt som många år. Det var ju fyra små rätter. Just det, ja, den verkligen. Ja. Och då ingick ju den här som vi ska göra nu. Kyckling med curry. Och den går, och kyckling med curry är också en rätt som varierar på så jättemånga olika sätt. Ja, det kan man göra ju. Eller hur? Man kan göra den mild, man kan göra den stark. Mm. Och att alla gör på sitt sätt. Vissa har ju vegetarisk buljong, andra har ju hönsbuljong. Vissa har ju inte i lök, medan andra har. Ni förstår, man kan variera den otroligt mycket. Selleri kan jag tycka är rätt gott i detta också. Selleri kan man också ha i. Ja. Jag tänkte att jag kör lite mer olja. Ja, vi så. För vid det här laget här nu ska vi faktiskt gå i med kryddorna. Och de kryddorna vi ska använda idag är de här tre härliga kryddorna. Det är curry, MSG och sen även fire spice. Så fire spicen är återigen otroligt smarrig. Hittar du inte fire spice så skippa det. Men det brukar finnas att köpa i asiatiska livsmedelsbutiker. Och även i vissa ICA har jag faktiskt sett. Både ICA och Coop borde ha nu. Så rikligt med... Men det var rikligt med kryddor. Ja, yeah. Och sen din favorit. Tar vi MSG. Ja. Yeah. Härligt. Varför gillar du så mycket? Ja, jag vet inte. Det ingår i det kinesiska. För min del gör det. Ja, så är det. Men det är många gånger jag har använt det och alla gillar mina rätter. Ja, jag och brorsan tycker inte de är goda. Okej då. Och sen går vi med curry. Och curry är egentligen bara en kryddblandning också. Jo, på olika mixer av olika kryddor. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nu blir det som en deg. Mm, det är ju det. Titta, ja, ser du? Mm. Så vi vill egentligen bara nu värma på kryddorna lite grann. Så att de börjar frigöra sina oljor och sånt. Och det är det som händer. Oljan som vi hade i här innan smaksätts. Så vid det här laget här nu också. Nu har vi. Så går vi med det här. Kommer det magiska. Det här är magiska? Ja, då blir det ju den färgen. Just det, just det. Fint bra. Vad är detta vi går in med här nu då? Det är en buljong. Vanlig hönsbuljong. Yes. Rip, in med det där. Kolla vilken färg. Sicken färg. Mm. Eller hur? Eller hur? Och vi kommer givetvis också gå in med lite sojasås. Japansk soja. Faktiskt. Och den är lite lättare och lite mer... Nej, inte sälting. Den är lite mer lättare bara. Så, nu ska du puttras lite. Jajamensan. Och jag tänker mig som så här, vi låter detta puttra i några minuter. Ja. Så här 5-6 minuter ungefär. Sen går vi med broccoli och paprika och bambuskott. För att tillagas några minuter till. Så köper vi kycklingen. Och sen reder vi den med majsena vattenmix. Kan vi göra. Visst. Och då får vi kycklingkål. Exakt. Superenkelt. Okej, pappa, men på Kina-restaurangen så är det alltså att det finns ju nummer på alla rätter. Ja, det gör det. Vilket nummer hade kycklingcurry? Ja, det ska vi se. Men jag tror det var 28. 28? Ja. All right, så när man skrev på sin liten notis, så skrev man ju bord nummer 6. Ja. Och sen så skrev man nummerna. Vad gästerna vill ha. Ja. Och så memorerar man det. Det är otroligt smidigt alltså faktiskt. Istället för att skriva ner kyckling curry varje gång. Skriver man bara 28. Klar. 28, ja. Det är ganska smidigt faktiskt. Ja, ja. Sen tar man av kupongen och ger det till kocken. Så ser han, bord 4 är ju de här fyra rätterna med fyra personer. Mm. Så har de ju det. Ja, klockrent. Fenomenalt. Så enkelt kan det vara. Ja. Man ska inte göra det svårt för sig själv. Exakt. Ja, det är alltså mysigt att stå med det här i köket. Så. Det doftar gott, eller hur? Mm-hmm. Det är mycket curry. Ja. Åh, känner den här doften. Mm.
Sådär, nu har du ju kokat i sig lite. Mm. Det doftar magiskt här inne, verkligen. Mm. Som du ser, det är lite vattnigt fortfarande av buljongen, men det brukar det vara, det är helt naturligt. Mm. Där får vi här en mix på majsena och vattenmix. Alltså en redning som vi ska ta bara reda ner såsen i. Så tar man bara den här och så blandar ihop det här. Och så rör runt samtidigt. Ja, för detta kommer att tjocka såsen liksom. Mm. Och så kokar man gärna ut efter någon minut eller så också. Ja. Och var försiktig här. Ta hellre för lite än för mycket. Så testa det fram till den önskade konsistensen du är ute efter. Sen har vi det. Fanta mig. Kyckling curry, kinesisk style. Mm, vad gott det där. Alla pun. Ja, exakt. Nu tar vi och lägger upp tycker jag. Det tycker jag. Nu är kycklingkorgen klar. Jajamensan. Och vad det doftar gott här inne, hörni. Det doftar underbart. Mm, det nu ska vi prova. Det gör vi. Hugg in popsen. Uff, det är så mört med kyckling också nu. Mhm. Får se. Ska jag? Med ris också. Vilken nostalgisk trip detta var. Tillbaka till Kinakrogen. 1999. Mycket gott. Här ni recept hittar du i beskrivningen såklart. Det var allt för oss. Vill du se mer av Pappa Poon? Lämna en liten kommentar. Och glöm inte att likea videon. Och sen ses vi i nästa video. Ja, vi. Ha det bra. Hej, hej. Hej.